Hi, it's me. I just want to say I feel better now. I am on my way, okay? I think I will start jogging. See you soon. Bye. Jag har ingenting i jämförelse med dig. Nej. Jag rensar nu, visst? Ja. Så, klar. Ja, bra. Här går det med. Varför har du inte sagt något? Du visste ju att jag har varit och shoppat. Varför har du inte sagt något? Tänk. Tiki! Vad gör vi nu? De lämnar tillbaka bilen i filmen. Nej, just det. De bara springer i luften och kvaddar den totalt. Jag vet. Tror inte att det bara är jag som har nycklarna mellan fingrarna. Men okej, okay. Så här. Nej, jag tittar inte på honom. Nej, de tog inte på mig. Nej, de våldtog mig inte. Ja, de skrämde skiten ur mig. Hallå? Hör du mig? Följ ljuset bara. Bra. Du behöver inte vara rädd. Eva, försök att slappna av.